Hallå där, det här är Jonathan och jag sitter här med ett spel som jag tyckte var lite värt att belysa. Som vanligt är det bara mina egna spel och jag spelar som random och har blivit Terran den här matchen. Dagens spel har inte varit speciellt bra. Jag har hamnat med allierade som har stuckit så fort som i minsta knipan. Någon var till och med tvungen att hjälpa till hemma, så han var tvungen att sticka och lämnade mig med en sexposer och bas. Det var inte speciellt kul. Men här så har vi alltså en Protoss med ett vanligt passande namnet Die Happy. Vi ska få snart få reda på varför det är så passande. Och här har vi då en scout som kommer in från motståndaren för att kolla in min bas. Och han heter alltså High Gamer och spelar som Zerg. Här har vi då en Protoss som heter LGDO och han har redan passerat en Pylon. Eller i min allierades bas. Väldigt klokt av honom, förutom att han passerade den där den går att se. Samtidigt så har Die Happy satt på en lite mer standardbild. Medan jag börjar att få upp min. Intressant nog så är Fortune just nu redan på väg. Den här pilotern är väldigt exponerad och jag spelar den. Varför min allierade rör sig för att stå utan. Samtidigt så försöker jag att jaga rätt på den där förbannade scouten som försöker blockera min barack. Anledningen till det är vad han försöker göra här nere. Han försöker en uppenbar sixpool. En cannon rush sixpool kombination är faktiskt inte speciellt vanlig. Och de är oftast väldigt effektiva när de väl försöks. Men de måste tajmas rätt och cannon rushen gick inte riktigt som de hade planerat. Det också är, som ni ser, min allierad väldigt sårbar för en sixpool. Och jag har inget som kan hjälpa honom i det läget. Så där så kommer den här gateway och personen att göras. Ungefär här så tänker jag, oj, det kanske är bäst att jag gör någonting. Så jag håller på att försöka få ut Marines och där sticker min allier. Med tanke på hur resten av spelet gick så är jag faktiskt glad att jag gjorde det. Jag kontrollerar hans bas och därmed en extra expansion. Det är extra resurser som jag behöver. Samtidigt så tänkte han aldrig på att vända sina probes mot Zerg. Så även om den här tar väldigt många förluster så tycker jag att jag faktiskt rädda basen. Vilket visar sig att vara min. Samtidigt är det fler Zerglings på väg. Och han gör här misstaget att inte gå efter sina probes. Han försöker ut någon blåsning. Det är först när mina probes kommer mot angrepp som han faktiskt satsar på att den kommer ut. Samtidigt så har jag fyra Marines på väg och en Marine. Han blir så heller inte om att jaga rätt på mina Marines utan han försöker hellre upp. Samtidigt försöker jag stänga upp en bunker här. Anledningen till det är att jag vill spärra av här så att han inte skickar in mer. Min SCV positionerar om sig väldigt strategiskt här. Han fortsätter att spamma links. Som planeten vid det här laget faktiskt borde täcka om. Han har nästan ingen ekonomi. Och detsamma gäller för hans allierad Zergen. Eller förlåt, Protosson. Samtidigt försöker han bygga en pylon här, vilket är bland det dummaste man kan tänka sig i nuläget. Speciellt då han ännu inte verkar ha skaffat warp gate eller en cybernetic score. Speciellt en cybernetic score hade kunnat rädda ja, jag tar det. Så, förväg med en cybernetic score nästan nödvändig för att han ska kunna fortsätta på den stig han har slagit in. Han vet att jag är en Terran, han vet att Zealots har ett svårt för Terran rent generellt innan han har en charge. Han behöver komma till Stalker, gör han.
här på Marine. Och allting går än så länge lagom bra. Samtidigt har jag använt mina allierade här till att slänga upp en forge så att jag kan få pengar. Min ekonomi just nu ser faktiskt rätt bra ut och jag bestämmer mig för att slänga upp lite Marauders. Dock så verkar jag ändrat mig där och istället slänga upp Reaper. Ett annat stödman som om vi nu tittar på inkomsterna här så visar det sig att jag och Zerg ligger på rätt hyfsade inkomster. Vi får in ungefär någonstans runt 400. De har först nu faktiskt tänkt på att oj, det här går inte så bra som vi trodde. Vi behöver göra någonting extra. Så vad får de då för idé? Jo, de ser till att skaffa lite fler drones. Ser till att täta försvaret här med en spine crawler. Inte alls dumt, inte alls dumt. Samtidigt som hans allierade bara fortsätter att börja ut Zealots. Vilket hade varit katastrofalt om jag nu hade ett större antal Marauders eller till ett större antal Reapers. Här har vi då mina Reapers när de försöker göra ett nummer på Zerg-basen. Det är riktigt så bra. Den där Queens är lite komplicerade att hantera för Reapers. Man måste få ut dem på planmark och det spelet vill inte riktigt han spela så jag tänker att det är inte värt att hålla den här. Här har vi då en stor våg med Zealots som han tänker då använda till lite hyss och annat. Och det finns ingenting, jag menar ingenting, som får mig så varm som att se folk som skicka Zealots mot Reapers. Det är en av mina favoritsituationer. Det är en situation jag behärskar och det är en situation som Zealot inte kan leva ur så vidare jag somnar på tangentbord. Förr eller senare. Jag brukar i längden. Här har vi då också ett väldigt stort antal. Han vet att han behöver i den här wallen och det här är den svaga punkten. Jag försöker dansa upp och ner fast jag ska slå ut Bainlix innan det händer. Och här har vi då att han vill ha vilket är en grund. Men jag förstår det. Han ville få bort Reapers och det är där man ska göra det. Men, price for price, jag har fler. Och här har vi då vad som händer om man bestämmer sig för att Zealots är en bra counter mot Reapers. Samtidigt så ser vi att de fortsätter att flytta in samma sorts styrkor och jag har inte gjort så mycket med min Protoss-bas, vilket jag borde gjort. Jag borde framförallt stärkt ekonomin och jag borde framförallt stärkt försvaret. Men ekonomin är redan stärkt. Ni ser att även fast Die Happy har en någorlunda inkomst här så är det ju jag som får de pengarna. Samtidigt har återigen, Protoss har inte täckat alls. Han håller sig benhårt med Zealots. Han tror att det kommer funka. Trots att han i det här laget är redan fast med bomberna. Samtidigt håller min huvudbas här på att falla. Vad jag egentligen vill göra här är en handling. Allting. Istället för att låta det här lite. Samtidigt så ser jag till att försöka tänka just nu läget att jag måste försvara den här lyckan därför att jag vet att jag inte kan terra basen. Det är också nu som jag har gått in i spelet. Som ni ser så gör de stor betydelse. Han har inget försvar, han har inga pro försvar, det var det som jag kom med. Och det enda han har för att hålla dem är ett antal Zealots som är en antal. Han förlorar förlånet, han är nästan flyblockad. Det går helt enkelt inte längre på honom och här så har vi en barack som fortsätter att tjäna länge sedan. Och här har vi då det som gör kärnan. Min tanke här det var att försöka få ner Protoss, få ut honom ur spelet och sen gå mot Void Race. Det är därför ni också ser en Cybernetic score här. Därför att
just nu Zerg har fortsatt med Banelings och Zerglings och har därför absolut inte emot. Samtidigt ser vi en Barak och Foden Cannon samtidigt ännu fler Foden Cannon som just nu den här angen. Samtidigt förlorar Foden sin next. Där sticker iGamer, där sticker LPSEO och där har jag vunnit. Tack för mig.